Test, test. Okej, kör. Ja, står vi här med Nordic Opens hetaste dubbelpar. Du, hur var det att spela dubbel med en sån dubbelking som Bergevi? Det var extremt roligt. Han har spelat mycket dubbel nu och han har visat extremt bra form. Och för mig är det jättekul för att han lär mig som sagt väldigt mycket. Och det var en väldigt kul experience för mig också. Liksom. Det var kul att få dela banan. Leo har ju tillbringat mycket tid här med Leo Lejon har vi sett. Stämmer det att det är Filip Bergevi som är det här lejonet? Ja. Eller är det därför ni har... Jag har inte fått ta av masken än. Nej, det är nu du fick göra det. Du, hur var du spelade med Leo? Nej, jättekul. Jag tycker vi hade ganska bra chans här idag. De servade sjukt bra. Men vi hängde i. Vi hade ett par chanser. Alltså, breakball i första gamet, andra set. Synd att vi inte får med oss den och kanske får lite momentum i andra. Olivetti som hade jävla hästservar. En server väl uppe i 2.32 typ. Så det var inte så jättelätt att blocka en sån retur. Men vi gjorde väl vårt bästa liksom. Men vi hade ju 30-40 i en av hans servegames. Så vi var ju nära på att breaka en gång. Men som sagt, alltså, vi var bra båda två. Det var bra krigat och bra publikstöd. Varför fick ni inte spela på centern? Det här är ju en centerkort match ju. Ja, det är lite dåligt med publikplatser här. Folk fick ju trängas runt för att se. Så de skickade in ett random dubbelpar klockan 12 på centern idag och så spelade de här grabbarna på bana 1. Hörrni, vad händer härnäst, Leo? Du ska ju spela i Good to Great Challenger. Kommer du dit också? Jag ska nog till Japan faktiskt, 4 veckor på rad. Breaking news här! Mm. Det är en bra swing där med 4 tävlingar ganska nära varandra. Istället för att resa runt till olika länder i Europa. Ja, det var riktigt bra tävlingsplanering, kanske inspirerad av Leo. Ja, kan man väl säga kanske. Jag hjälpte lite med tävlingsplaneringen. Nej, det har jag inte. Men, han tipsade om Japan. Exakt. Ja, fan, du är en av indiensvenskarna så kan ju det där med att resa österut. Ja, det brukar ju gå bra i Asien. Jag har inte varit där på 2 år nu så det är dags att åka tillbaka. Ja, faktiskt. Hörru, Alex, har du någon fråga att ställa de här grabbarna innan vi... De käkar inga kebaber och allting så att vi släpper det nu. Hörrni, bra krigat. Ja, superkul att ni fick VC. Jag vill äta min glass. Vi hörs. Tack. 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 Tack.